Grupp A är på... Man kanske inte ska ha solglasögon på sig. Frankrike, de leder ju grupp A på 6 pinnar. De är redan klara för avancemang. Och där bakom finns ju både Rumänien och Schweiz. På 0 poäng står fortsatt Albanien. De har chans på en tredje plats. Så en vinst krävs ju ikväll. Vilket kan bli tufft. Grupp B, den våldsamma gruppen vi får se då. Det finns ju både England och Ryssland. De klubbarna har ju redan mötts. Så England och Slovakien har ju kvar att mötas. Medan Wales och Ryssland gör upp. Den gruppen, den leds ju av England på 4 pinnar. Där bakom finns Wales och Slovakien som har 3 poäng var. Och Ryssland, de har bara 1 poäng. Så det är ett riktigt getingbo inför den sista omgången. Får se vilka som lyckas knipa de där avancemanget. England borde kännas rätt så säkra. Medan Wales och Slovakien och Ryssland, de gör upp honom de 3 sista platserna i den gruppen. I grupp C så finns ju favoriterna Tyskland. De har slagit Ukraina, de har kryssat på Polen. Så då är Nordirland för att möta. Ett Nordirland som har chans på avancemang. 3 poäng har man samlat upp hittills, så det är inte alls omöjlighet. Men det blir ju såklart tufft mot Tyskland. Men 3 poäng, det kan räcka ändå för Nordirland. Ukraina och Polen gör upp i ett hett derby i den sista matchen. Vinnaren där, ja, den kommer knipa andra platsen förmodligen, som det ser ut som nu. Grupp D, ja, den är nog den enda gruppen som känns tämligen avgjord. I alla fall topp 2. Spanien och Kroatien ska nog inga rå på. Men visst, Tjeckien, de kan ju hota om de slår Turkiet i den sista matchen. Samtidigt som Spanien vinner mot Kroatien. Grupp E, Sveriges grupp, de möter Sverige och Belgien. Vet ni förstås alla om i Nice. Det kommer bli en tuff match. Sverige har verkligen, verkligen kniven mot strupen. Och man måste ju förlita sig på en hel del andra resultat som finns här också i de andra grupperna. Och för all del i Sveriges grupp. För Italien möter ju Irland. Och skulle Italien förlora mot Irland, ja då är Sverige rätt så körda. Så det krävs svenska poäng. Förmodligen en vinst mot Belgien för att de gulblå ska få fortsätta festa och visa att man kanske har de bästa fansen i hela turneringen. Grupp F, ja, de kommer göra upp i sista gruppspelsmatcherna. Då har vi ett Portugal som ska möta Ungern och ett Island som ställs mot Österrike. Det är just Ungern som leder gruppen på 4 poäng. Och där bakom skuggar ju Lagerbäcks Island tillsammans med Portugal som ju bara fick med sig ett kryss igår. Österrike har varit lite av en besvikelse, har bara 1 poäng. Men den poängen, den är viktig, för det betyder att man fortsatt har chans på avancemang. Hur det kommer gå, ja, det får vi se. Ni läser matcher och får härliga odds på allting på emguide.se. Nu ska jag passa på att njuta lite av musiken här bakom mig och det parisiska livet. Ciao!